Nu får vi se om han sitter bra eller inte, det vet jag inte. Är det tungt eller? Jo! Det här är en as! Han var PB! Helvete! Jävlar, Rickard! Det här är PB så du skriker om det! Är det så? Ja! Är det typ den i klassen min eller? Värre! Fy fan! Nu skriker Rulle, han bara drar lina! Fy fan, den här måste du skicka filmen på sen ju. Fy fan vad coolt, jag bara, nu vill jag bara teleportera mig ut i båten. Ja, jag har den i hoven! Har du den? Ja! Okej! Okay. Oh my god! Okej! Okay. Du, det här kan man... Wow! Nej! Holy shit alltså! Jag vågar knappt ta den här jäveln! Alltså... 120-130 lätt i längd. Lyft den lite så att se vad som väger då. Åh, jag ska! Vilket as! Fan vad coolt! Vad nollar du då, det jävla? Så. Alltså vilken grinig jävel! Åh nej, man hamnar på med golfen. Jo! Åh, hon bet mig i skon! Hon börjar sprattla. Nu försöker jag väga henne. Ja, till publiken. 8.75. Nej, är det sant? Ja! Fan vad cool! Ja! Okej, ska vi kolla längden på den här primadonnan. Som du sa, hon satt bra ändå. På vår sida. Hur lång är du då? 114 centimeter lång. Jag ska ta en bild på mig själv också med den här. Ja, det måste jag. Så, vad ska vi säga? Tajma den på vad? Jag ska fiska i bödarna så. Jag behöver mer än 10 sekunder. Ja, jag får vara 10 då. Okej, det var första bilden. Uh-oh, nu vill hon fly. Inte än. Inte än, sa vi. Kom, jag ska ner i vattnet. Fan vad coolt. Jag drar inte den här benen innan den var. Synd att jag var med. Ja. Alltså det här jälgreppet har jag aldrig hajat. Känns ju som att dra huvudet av fisken. Nej, jag tar inte henne i jallgreppet. Aldrig. Jag tar en bild till med lipgrippen så får du vara. Så släppte den. Vad sa du nu? 8.75? Ja!
Ja, nu får hon gå i. Fan vad coolt, sen jag har i telefon också. Ja, det är helt sjukt ju. Nu drar hon simmar. Fan vad coolt, Jocke. Ja, vad kul. Och så fick jag det på film med. Fan vad häftigt. Ja, du måste skicka den till mig idag. Ja, det vet jag fan hur det ska gå till. Jag ska stänga av så han inte blir överdrivet stor i alla fall.